Sommar. Skift til sommartøy og sms'er så nek som du vilt. Konstant ut i ett ta du vilt. Alla tøyna. Og ta seg 100 minutter innanlands for bare 125 kroner. Det et garvilt tilpå. Faktisk det vittlasta og i sommar. Sommartøy fast her du vanlig kjemmer teletøy og aft.fo. Fyll færtelefonen at jeg vil sommartøy og den 13. september. Før til det. To en annan sånt här och måla. Vad är det till göra? Vi gör street art vill vi kalla det. Till det som vi gör till mer ursprung av street art och pop art och regular list på vad man vill säga. Det är nog inte definiera. Det är liksom det är ursprung av nekvarna. Så allt som vi får inspiration från så. Så är street art, så är ut på utlandet någon. Så är smart för först på vad man så. Och det är det som vi rör att göra faktiskt. Det är angstväckande undergrundlist kan man kalla det. Ja, faktiskt ja. Alltså det är undergrund på ankramata så att det ser ut på att vi hör nu över alltså. Det är inte något som man säger analyser så. Vi får ju ha ett helt inte talkbanor och talk som man kan spraya på. Nej, det är inte. Det är som om man gör annat, va?